själva hjulet. Så att det här är då en kombinationsmaskin som man har gjort mycket olika saker i. Denna maskinen var, det ser väldigt primitiv ut och sådär. Tillverkades meddelande eller vad fick ni tag i sådana? Ja, det här är ju ett hemmabygge tror jag man ska säga. Man har nog köpt vissa delar, alltså lagerna, man har köpt axeln svarvad av någon som då hade möjligheter att göra sådana grejer. Likadant så är det ju smide. Det här har funnits ett korddrag för en lös löpskiva och en fast skiva. Från början så har det alltså varit en transmission i taket här uppe också. Så att man har haft två skivor och kunnat köra stanna maskinen eller köra den bara med ett handpådrag här. Men det fungerar nu då? Det får du upp till bevis. Det går fint att svärva navan. Ja, får vi se om du kan svärva lite navan nu. Kör jobb på sig. Maskiner som jag inte har aning om vad det är för någonting. Det får du berätta för mig vad det är för någonting vi ska göra nu. Det är navet du har satt dit här nu va? Ja. Utan nav som helst. Det är det navet som vi svarvade här för en liten stund sedan. Ja. Och det här är då en stämmaskin. Det är lite modernare grej än vad man hörde allra först. När man skulle göra modern, jag tycker den är väldigt omodern. Ja, men det där med modernt är väl någonting som är relativt tror jag. Det har väl växlat under åren. Och från början så tror jag man borrade hålen direkt och man med stämjan högg upp det. Sen kom det någon form av maskin som man satte då en remdrift på och där ett huggstål högg fram, upp och ner, upp och ner, upp och ner. Och man på det viset fick då hålen gjorda. Sen kom någon på då att man kunde göra det här med en stämhylsa och så gjordes det en vagga där man fäste upp navet i och på den vaggan fanns då klämmöjligheter för att fästa navet och det fanns en mekanism här som då gjorde att man fick en delning
på navet på ek som man kunde använda 12 eller 14 ekrar. Och nu ska vi då göra de hålen som sitter för ekrarna. Ja, då får du dra igång den här maskinen och får se om det blir några hål av det hela. Nu har du fått hål här i navet. Har vi fått fyrkantiga hål? Ja, fyrkantiga hål. Hur? Med ett runt bar och en stenhus. Jaha. Och där ser ni här då hur perfekt det blir allting. Då är det 14 eller... Här är 12 hål. Det är 12, ja. Vi kör 12 på det. Som man använder på den tiden. Om vi är riktigt... Det här syns det till och med, va? Ja, här är det en svets faktiskt. Det, för det här är inte gjort på det sättet. Nej, utan här är en svets på detta. Ja, just det. Så att det... Ja, det var ju inte dumt att få det gjort. Sen när man då hade... Nu har du satt här, men det är väl någon mening också. Vad ska jag göra nu? Kanske vi ska säga det emellan bara innan. Så när vi hade hetsat ihop det här järnet så skulle ju ringen bli väl rund och lagom stor precis. Mm. Den var ju avmätt innan så den stämde ganska väl. Men man har något som kallas för ringtränare, alltså en konisk gjuten järnbit. Och där hängde man då på den lite kantiga ringen först och så knackade man den väl runt omkring den här tränaren. Och sen när den då var kvar lite grann lagom varm så satte man på den så som vi har gjort här på det här, på navet. Och sen när den då krymper, kallnar, så blir den då så mycket mindre så man får en spänning, en hård spänning omkring själva navet här. Och nu efter detta, när den har satts upp i bänken här, så ska vi göra ett hjul färdigt, sätta på ekrar och allt det här under del och sånt. Men ändå har vi inga ekrar, va? Det måste vi tillverka lite ekrar då. Hur gammal är den här maskinen, tror jag? Har du någon aning om det? Ja, det är mycket svårt att gissa på det, men det måste ju vara mycket tidigt 1900-talet eller till och med slutet 1800-talet. Och här är då, om vi tittar på här uppe, är det remskivor? Ja, det finns ju en remtransmission där också, som i detta fallet nu drivs från en elmotor. Ja. Sen via remmarna så driver man matningen utav ekrar och modell fram och tillbaka. Men här sitter nu en extra motor bakstill som driver kutten. Lite moderna saker, men förr i tiden så användes det då fullt. Förmodligen har man haft en variation, en transmission där bak också då, som har drivit kutten också från samma axelledning. Du, vi ska ta och köra den här också. Olle, jag såg när jag kom in här tidigare att du var här och
bökar på den här maskinen. Jag tror att du ska köra igång. Ja, jag tycker det är roligt med de här gamla maskinerna. Det är svårt att hålla fingrarna riktigt håll. Jag har ingen erfarenhet. Nej, men du kan väl få över i alla fall. Vi kan få några ekor av dig. Jag tycker vi ska peka också på modellerna som är på vägen. Man har många olika storlekar. Ja. Och jag blev något lycklig som ni förstår. Jag letade just efter en sån här kopiersvärv och kom in här och hittade inte bara kopiersvärv utan också andra maskiner. Men också alla de här mallarna. Till och med att det fanns en mall för att göra yxskaft. Och det sa oss att här i bygden när man bröt av sitt yxskaft och gick man till Mandus i Kvarnaberg och så fixade han ett dygn. Och här är modellen på de yxskaften han gjorde till bönderna i trakten. Den går också att montera in i maskinen. Alltså köra hem på. Ja, det ska bli spännande att se om du kan klara av den här maskinen, det tror jag, för att du, jag tycker det var inga problem. Bertolt nämnde om hur duktiga de var i Skinningar på Algren som byggde sådana här maskiner. Men Bertolts farfar, Blomqvist i Oljesult, var också lite grann utav ett mekaniskt geni, har jag hört sägas. Och det finns en del som spekulerar i att kanske är det Bertolts farfar som har gjort den här maskinen. Ja. Det fanns vissa kontakter mellan de här två familjerna genom giftermål. Så att det är inte alls omöjligt. Då kanske det... Ingen orsak utan det ligger på slutet på 1800-talet kanske. Kan det göra. Vi ska se om vi får igång. Men innan det där var smidigt jobb, då gick det in på ett annat vis att du är ekse. Ja. Men då jag skulle berätta vad det var för någonting. De bonnades upp, eller bandades upp med bandkniv. Det är en bandkniv det här då. Och den här är tydligen gjord utav två gamla lia. Så det var att utnyttja de gamla redskapen. Det var det. Ja, det där syns att du har... En svetskada. Då sticks smeden arbeta igen. Men ska vi se om hur gick det till då att göra en eka på den? Om vi kan få med en eka, något som är. Det var väl ganska jobbigt att det, ja, det syns redan här att det var besvärligt att jag såg en... Det var lite arbetsamt. ...med en rola gjorde sitt. Thank you.
Vad tar vi vägen med denna nu för att vi ska fortsätta så att vi får ett hjul? Ja, vi ska det ju göra sin tapp här. En tapp. Och det här var Ivar, men vad hette han nu? Elof. Du är arg på det här va? Att göra tappar? Ja, det gör han ju där på den där fräsen där borta. Då ska vi fräsa igång här borta sen och se om vi kan få en tapp. Det blir mer och mer klara det här navet när vi ekar, men vi måste ha en tapp först. Då får du hjälpa oss med det. Sen sätter den fast då, så här. Och sen är det bra att starta maskinen och köra fram den. Fungerar den här maskinen också eller? Det skulle jag tro. Ska vi se om vi kan få igång den? Fast i ekarna, så nu har jag gjort här de andra kompisarna. Ja. Vad gjorde du då? Nu är detta ju färdigt för att sätta i här. Det kallas julbänk. Julbänk. Den är ju väldigt primitiv, men jag tror att den är väldigt effektiv. Ja, effektiv är den. Den sätter man fast där och spänner fast den riktigt ordentligt. Det är små hakar där nere som är så genomtänkt i all sin enkelhet, den här maskinen va? Spänna upp. Ja. Därför att navet måste sitta riktigt ordentligt fast. Jaha. För att det är så noga med att alla ekrarna kommer precis. Så det är klart att det måste ju stämma. Precis, exakt. Ja. Och då har du de här... Sen passar man till dem så här. Och kanta av dem lite grann. Och så doppar man i vatten. Ja. Det är bara för att det ska svälla sedan. Nej, det är bara för att det ska inte bli halt. Nej. Utan det sitter fast. Så att det blir för halt, då kan det ju hända. Ja. Det glider ur när den svärvar hjulet sen. Gör du det? Man väntar så att du böjer ner. Det gör jag för att få ekrarna lika. Jaha. En har en pinne här. Jaså du, så det var lite mall du hade där som du plötsligt dyker upp här. Ja. Vatten på det alltså, det är perfekt. Det är ett väldigt noggrant jobb. Ja, det måste det vara först. Där, ja. Jag ska bara ta form här nu. Och du skulle göra det. Ja, vad ska du göra här? Ja, just det. Nu sätter man på det här på den här. Den? Ja, man sätter på hjulet här.
Ja, det är bäst att sköta det själv så att jag kan ta till mig det. Så. Sådär. Och sen startar vi bandsåsen och snakar runt med hjulet. Då blir det runt och fint. Så vi ser om det fungerar. Det ska vi se. Ja, kör igång på se vad det är. Akta där här. Det är rätt. Komplicerade momenten på hjulet som vi gör. Om du fungerar tapparfinnen till full. Se hur det växer fram. Tapp. Det tredje ekan. Det sprutade för fullt nu.
demonstrerat här tycker jag, för det stämmer ju. Nu passar det. Nu passar det, ja. Men nu, de här har man ju lösa nu. Var... Ja, nu ska jag märka upp dem där de sen ska borras. Ja. Och därför så är det ju rätt så viktigt att jag har fått dem nu något sånär symmetriskt på ekrarna. Ja. Och så gör jag ett litet märke här för varje eker. Och det är fortfarande hantverk i den högre skolan. En gammal timmermanspenna som du använder. Ja, den gör sin tjänst. Den är perfekt, den där timmermanspennan. Det är spännande att se om det blir ett hjul, men jag mer och mer tror att det blir ett riktigt hjul av den som tillverkas. Så. Ja, nu har du märkt upp. Vad blir nästa moment? Lägger man ihop det så här. Ja, du har märkt ut av 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nu överlämnar jag det till Barning. Barning, du har varit smidigt. Nu har du gjort ett gediget arbete av det. Vad gör du nu? Nu blöter de igen. Ja, just det. Ja. Och det är bara för att det ska svälla då. Det är samma orsak som tidigare. Ja. Och det där gjordes som du gjorde. Det var ju rätt jobbigt att hålla en sån här. Ja. Nej, så har flytt undan där. Så det är faktiskt jobbigt att göra ljud. Det är... Och sen efter du har blött dem, då ska vi ner här och nästa moment spänna fast den på den här ordentligt nu då. Ja, nu behöver inte klämma fast den på samma sätt. Utan. Och sen, nu använder den där, nu, vad är detta, vad är den heter nu? Ja, det är ju en barnkniv eller bondkniv. Ja. Nu tar man bort lite grann här själva. Det är skarpa roningar där. Det är bara för att det ska vara lite lättare att... Lite lättare att få på dem. Ja. Jag tycker det ser riktigt farligt ut. Du tror inte du skär det i brottet. Men du hinner reagera snabbare än bankkniven. Ja. Har man gjort den där gången så har man... Sådär. Så. Och nu ska vi se om det passar då. Nu ska vi se hur det går. Det blir spännande. Första. Ja, vi har på, vi har 5 grejer kvar. Ja. Jag jobbar med 6, 12 ekrar hela tiden.
justera lite grann här. Var mall så att den... Nu ger det sig för om du klarar av det sista. Säg det. Ja. Sista kontrollen på innan man sätter fast det sista. Vad var det det heter nu det här sa du? Var det löt? Löt. Löt, ja. Det blir spännande att se, du får på det sista till stämma. Julved kallas det. Julved också, ja. För det hade två namn. Det... Ja, nu hänger det på där och det. Sågas tätt här också. Mm. Det börjar stämma perfekt. Det är ju... ja, det är lite finjusteringar kvar kanske då. Det är lite finjusteringar kvar. Ja. Hur gör vi det då? Ja, det har en såg. En här. Så, vad, det var ju en gammal hederlig såg. Ja. Vad är det för såg? Ja, vad det kallas vet jag inte. Snickarsåg. Ja, det har jag inte hört något annat. Det är sånt som man det... hade slöjden när jag gick i skolan. Ändå så kommer jag ihåg vad det heter den här sågen. Den var väldigt gammal typ det. Ja. Det är väl en föregångare att det är bågsågen nu, inte det? Vi ska se om den fungerar. Ja, det ska vi se. Ja, det ska vi se. Kilspringa, ja. Ja. Så ja. Det stämmer här nu och sen ska du... Ska du kila fast det här nu då på något sätt? Ja, en... Där ska vi ha ett visst utrymme till skenan, sen klämmer jag ihop det hela. Ja. Och det skenan, det gjordes utav smeden här? Skenan, det där järnbandet. Ja. Okay. Och det gjordes här i... Här också, i höga... Ute i Kvarnaberg här. Ja, det gjorde fanns det. Fanns smed här också? Jag har ju smed här. Ja. Men det har vi inte möjlighet att göra idag, men idag är det väl vi inte... gör väl klart det trevligt. Ja, det är väl inte så. Det var ett gedigt. Thank you.
sista momentet vi gjorde detta, va? Men det var ju ett, som jag tycker, väldigt lurigt moment i ja, rent, jag menar, det kunde hända saker och ting. Det är faktiskt du nämnde att din far... Det farligaste momentet på hela tillverkningen egentligen. Skulle det vara en ek som är till exempel för dåligt virke eller, eller en spricka eller någonting, då kan ju hela hjulet flyga sönder. Det menar du att det kunde... Och en måste ju vara intim med händerna. Ja. Jag tyckte det var väldigt lurigt att du stod här med... Det var för att du hade järnen. Ja, det var ju ett varvstål, ett skärpstål. Ja. På Hallafoss så hade vi inte, då svarvade vi inte hjulen på detta sättet det sista, utan där hade vi alltså en ungefär som support, likadant som på en järnsvarv. Ja. Så att man hade alltså ett svarvstål som följde då, som man vevade fram. Ja, ja. Och då var det inte riktigt så farligt, så behövde man inte stå framför hjulet här heller. Skulle någonting hända då, så kunde det... och explodera ändå. För det här, jag tyckte att det var väldigt farligt moment som vi hade det sista. Ja, här är det ju viktigt att det är grova nog tappar och att det är bra nog virke, som du säger här. Så att inte hjulet kommer explodera. Men om jag har fått folk här så är det ett gediget arbete som ni har gjort här då? Att det är ett gediget arbete. Ja, i allra högsta grad som... Ja, det höll ju svärva. Det höll ju svärva, så att det har det blivit... Det vill jag nog påstå att det är kvalitet. Ja. Vilket fint arbete ni har gjort idag. Det är hantverk av allra högsta kvalitet, har vi sett. Och jättekul att sitta och komma ner och använda din gamla verkstad. Det är ju en redig guldgruva du har här. Ja, tack ska du ha för det. Och vi som tackar dig, det är från IGT-NTO i Vaggryd. Och jag heter Uno Wallenberg som har försökt att prata lite grann här och där. Och bakom filmkameran, vem är som är där, får vi höra. En utav dem heter Per Nord. Ja, sen har vi en kille ifrån Andersdorp, och du heter själv. Jag heter Carl-Gustav Bodin. Ja, och sen har vi då Leif Palm, han har sett var vi ska vara någonstans. Alltså han är regissör, heter det, va? Ja, i varje fall har han varit riktigt duktig till sitt. Men sen har vi då, ja, ni får presentera själva lite grann här än en gång vad det är för yrkesmän vi har haft här. Ja, Ola Hugosson är från Polskog. Jag har inte själv jobbat med den här tillverkningen, men min morfar var träarbetare och farfar var smed, och det var hjulen som de jobbade med, hjul och vagnar, och därför tycker jag det har varit en högtidsdag idag att få se igen den här miljön, se hur arbetet växer fram. Så jag vill också säga tack till de som har gjort jobbet här. Och det har en gammal kämpe som håller ett hjul här nu. Nu har jag glömt av allredan vad du heter. Ja, jag heter Elof Svensson och är från Polskog. Du är från Polskog, är det? Och jag har väl jobbat med hjultillverkning sedan jag var en liten pojk, fast inte nu på senare åren. Men du är inte så gammal nu heller. Hjultillverkningen slutade 52 ungefär. Så sen dess har det inte varit något, utan bara någon enda gång har det kunnat bli något. Sen har vi en som herre som håller i en eka, vad det heter det, va? Eke var det, men du var inte här från Polskog eller Skinnjöjd eller Vaggryd, du kom ifrån? Ja, det heter Hallafoss. Det ligger ju mellan Skinnjöjd och Polskog, kan man säga. Utefter Österån. Och det var gammal yrkesman också? Jag får väl säga det att vi hade jul igen hemma. Ja. När jag växte upp. Ändå till och med ända in i augusti. Ja, det var året runt. Och... jag jobbade med hjultillverkning från det att jag hade slutat skolan, och den slutade jag lite innan jag var 13 år. Och det var väl egentligen att man fick börja svärva ekrar.
Det hörde de yngsta till. Och sen jobbade jag mer eller mindre hela tiden fram till 75 när jag flyttade ifrån Allafors. Hur gammal är du nu? Ja, jag går in i den gamla pensionsåldern i höst. Jaha, det är ju bara barnet som man sa. Det är ju... Och sen har vi en som har åkat ut för det här trevliga, sista besvärliga momentet. Blomqvist, du får berätta lite grann själv om dig. Ja, jag heter ju Bertil Blomqvist, ja, och jag kommer ju från Allafors jag också. Och Stig är ju min morbror. Och jag började väl lite grann smått med det här med jultillverkningen precis när Stig slutade. Jag var med om de allra sista åren som det gjordes jul. Och jag fick ju börja lite grann när jag var i 12-årsåldern ungefär. Att svarva nav till exempel. Även Nikla svarvade jag en hel del. Och jag var väl med hela vägen att göra jul då, som sagt, de allra sista åren. Och det mesta, som sagt, var jul och ekrar. Någon liten aning ekade jag upp jul också. Och någon enstaka gång svarvade jag ett jul färdigt, så som vi gjorde här inne idag. Ja, när slutade det på Allafors? Ja, det måste ha varit omkring 50. Årtalet exakt vågar jag inte säga. Men 46-50 kanske jag har varit med ungefär. Nu är ju inte det här hjulet riktigt, riktigt färdigt, för det finns ju inget järn. Men vi har ju hört idag att det finns en smedje här. Och vi får se om vi kan återkomma till längre fram till våren och se om vi kan sätta på järnet också. Än en gång är jättetack för att ni har haft en trevlig dördag tillsammans. Tack så mycket.